Då släpper man den understa muttern från hylsan. Gänger upp den. Och sen är det bara gänga ner. När det sitter fast monterat i bilen, då kan det vara lite svårt att snurra på en för hand så här då. Så då får man ta haknyckeln, den stora, och så får man